Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är en jämn start. Vi har invändigt 1 Only Angelica OC utifrån 4 Pallas Bo 6 Ecta Lavec. Det är galopp för 5 Sevrouga Vareko. Det är galopp för 12 Carl Face och 3 Jolie Danseuse. Diskvalificerad häst nummer 5 Sevrouga Vareko, Peter Ingves. 1 Only Angelica OC leder före 4 Pallas Bo och längre ut 6 Ecta Lavec. Fram invändigt sedan 9 Cross the World med 2 Merchant på utsidan. Diskvalificerad häst nummer 3 Jolie Danseuse, Claes Jonsson. 500 meter, en 11,9, då 4 Pallas. Diskvalificerad häst nummer 12 Carl Face, Stefan Persson. 6 Ecta Lavec då på väg mot ledningen före nummer 4 Pallas Bo. Tredje häst är 1 Only Angelica OC. Utvändigt är nummer 2 Merchant, som i sin rygg har 10 Matchpoint Pellini. Ledare gör 6 Ecta Lavec. Följd av 4 Pallas Bo. Via tredje spår nummer 8 Invictus Bourbon. 1000 meter en 14,8. Vi börjar sista varvet. 6 Ecta Lavec nu med 8 Invictus Bourbon på utsidan. I rygg på ledan 4 Pallas Bo. Sedan är det 1 Only Angelica OC, 2 Merchem, 9 Across the World, 10 Matchpoint Pellini. Avslutar gör 11 East End och nummer 7 P. 800 meter återstår, hästarna ger sig ut på sista bort så långsidan med 6 Ecta Lavec. I ledningen 8 Invictus Bourbon snett på utsidan, ryggledaren 4 Pallas Bo. Sedan 1 Only Angelica OC, 2 Merchem, 9 Across the World, 10 Matchpoint Pellini. Drygt 500 meter kvar. Hästarna ska strax in i den sista kurvan. Det är 6 Ecta Lavec som leder. På utsidan finns 8 Invictus Bourbon. I rygg på ledan finns 4 Pallas Bo. I andras på sedan 2 Merchant med 10 Matchpoint Pellini i rygg. Nummer 6 Ecta Lavec med 4 Pallas Bo i rygg. Utvändigt 8 Invictus Bourbon. Så angriper 2 Merchant. Längre ut också då nummer 10 Matchpoint Pellini och 9 Across the World. Men du har 6 Ecta Lavec öppnat upp några längder till nummer 4 Pallas Bo. 6 Ecta Lavec före nummer 4 Pallas Bo. Nummer 6 Ecta Lavec.